Idag så ska vi ta tag i det här med köket. Försöka få bort alla de här bänkgrejerna och göra plats här för att se hur det kommer kunna se ut. Var vi kan ställa upp det nya och också se hur vi ska åtgärda golvet till sist. Men nu ska vi ta bort det här, och under tiden som vi tar bort det här så tänkte jag också besvara en av de vanligaste frågorna som vi har fått när vi flyttat hit. Det är: varför flyttade du till Kramfors? Hur kunde ni flytta till Kramfors? Så att jag ska försöka ta igenom ett bra svar på det under tiden som vi röjer upp det här. Min första tanke på den frågan, varför flyttar ni hit, det blir ju: varför inte? Har du inte tänkt på, du som bor här, att du bor ju mitt i ett uppslag av National Geographic. Tidningen alltså. Och det är ju hav, det är berg, det är älv, allting liksom. Vart man än åker så är det ju bara helt brutalt vackert. Här ska vi spara. Och min andra del på samma fråga, det blir ju för att i Kramfors så finns det ju 4 årstider. Vi kommer ju från Karlstad där vi bodde senast. Visst, vi hade vinter, men det är ju mest grått och mörkt hela vintern. Här finns det ju snö till exempel. Och innan vi flyttade upp hit så tänkte jag väl att flytta hit för vinterns skull. Men nu när jag har bott här snart 2 år så inser jag att det är sommaren som är grejen i Högkusten. Det är ju helt fantastiskt vackert med de här sena sommarkvällarna och det underbara ljuset. Så det är min anledning nummer 2. Det är 4 årstider, och det är 4 årstider på riktigt. Bara en sån grej. De här skåpen kanske man kan ha till något annat framöver, vem vet. Jag tänker för mig så blir också den tredje anledningen att flytta till Kramfors, som är väldigt bra jämfört med att bo i en lite större stad som Karlstad. Även om inte det är en superstor stad så blir det ju väldigt stor skillnad på boendekostnaden att bo här jämfört med i Karlstad. Och det är ännu större skillnad om man skulle bo i en ännu större stad. Här behöver man liksom inte hosta upp halva sin besparing för att för det första köpa ett hus, eller sen för att bo i det. För att räntan blir liksom human när man köper ett hus här i Kramfors. Och det tycker jag är en väldigt bra grej. Sen är det ju självklart så att jag saknar Karlstad ibland, som ändå är min hemstad, och det ska jag inte sticka under stolen med. Men att bo i en liten stad som Kramfors jämfört med att bo i en stor stad, det är inte så stor skillnad egentligen, för att oavsett vart man bor så spenderar man ju ändå i princip kanske 90% av sin tid, både vaken och sovande då förstås, hemma på sin gata eller sitt hus. Och att då kunna få välja och köpa ett hus, som i vårt fall, våra drömhus, och ha råd med det. Det är en enormt stor vinst. Och om det är så att vi någon gång skulle vilja ha någonting som finns i en större stad, så finns i Övik och Sundsvall bara en timme bort. Ni vet, en timme bort är ingenting.
på den där frågan när jag tänker efter. För varför flyttade du till Kramfors? Från början var det inte så givet för mig att flytta hit. Men jag tänker efter nu så är det ju bara en win-win egentligen. Trivs superbra i Kramfors, det är verkligen mitt hem, det här jag känner mig hemma. Samma sak med hela min familj. Så bor du i Kramfors och tycker att det kanske är tråkigt att alla tycker olika saker om Kramfors och att det kanske skulle vara något dåligt, så vill jag bara säga till dig, sträck på dig. Grattis att du bor i kanske Sveriges vackraste del, Höga Kusten. Och för dig som inte bor i Kramfors, du vet, flytta hit. Här finns möjligheterna, här finns drömhusen, här finns det jobb. Höga Kusten är hett. Hoppas att du kommer hit på semester och sen kanske du fastnar för det här stället. För att här är det otroligt härligt att bo. Ja, det blev lite skillnad kan man säga. Nu ser det ut så här och nu återstår mitt jobb med att hämta släpet, köra allt det här till tippen. Så som en sista punch när jag ska gå och hämta släpet här. Funderar du på att flytta? Alternativen är relativt många men svaret är enkelt. Det är Kramfors som gäller. Välkommen hit. Hör av dig när ni har bestämt er så ses vi.